Eva-Lena Hellmark hade redan skrivit åtskilliga sånger, de flesta bara för sin egen skull. Men så, vid ett tillfälle i hemmets lugna vrå, kom några textrader och toner till henne som skulle fastna mer än alla de andra. Plötsligt hade hon skrivit en lovsång som skulle sprida sig långt utanför Sveriges gränser. Möt Eva-Lena Hellmark, missionären som också skrivit sånger. Vi träffar henne under några intensiva dagar i Sverige i väntan på sitt nästa uppdrag som missionär i Greklands huvudstad Aten. Sitter jag här med Eva-Lena Hellmark, sångförfattare. Är du bland mycket annat? Och vi ska prata om en av dina sånger. Heter den Du är stor eller heter den någonting annat? Ja, alltså, det var väl så att när jag skrev den så hade jag ju inte tänkt ut att den skulle heta någonting. Utan det har väl mer blivit att den har fått liksom namnet av den första delen av sången som är Vi vill ge dig ära. Och jag tror att det är kanske det namnet som den är mest känd för. Men sen finns det en del som kallar den för Du är stor och det går du med. När skrev du den? Ja, jag försökte tänka ut den nu när jag visste vi skulle träffas och jag är inte helt säker på faktiskt när det var. Men det var någon gång i mitten på 80-talet så att det är ju ganska länge sedan. Kommer du ihåg vad det var som hände? Hur kom den här sången till dig? Ja, alltså, jag har alltid skrivit sånger, ända sedan jag var 12-13 år. Och mest bara suttit hemma och plonkat på pianot och sådär. Så det har varit liksom en naturlig del hela mitt liv att skriva låtar. Och för det mesta var det ju bara sånger som jag behöll för mig själv. Men ibland så var det kanske något man visade för någon annan och så sjöng man den ihop i någon kyrka eller sådär. Men då när vi var framme så här mitten på 80-talet, då var ju det här med lovsång började komma mycket tydligare. Och det var någonting som jag hade tagit till mig väldigt mycket av, för jag tyckte att det var ett väldigt bra sätt att kommunicera med Gud, att ge uttryck för känslor och tankar och sådär. Så nu och då när jag var hemma, då hade vi tre små barn och jag var hemma med dem under den här perioden. Men mitt uppe i allt när de lekte och höll på sådär så blev det att jag satt mig vid pianot och spelade lite sådär, och ibland så var det någonting som jag tänkte att det här måste jag komma ihåg. Och då gällde det att hitta en papperslapp någonstans där jag kunde skriva ner orden som jag hade liksom kommit på då. Och det här var precis ett sånt tillfälle. Barnen lekte hemma och jag satt där och spelade lite grann och kom på den här strofen och de här orden och skrev ner dem och såg till att jag skulle komma ihåg melodin också. Men jag tror att det handlade kanske 20 minuter, en halvtimme max. Och sen så hamnade det bland alla andra sånger. Och det var väl egentligen bara ett tag efteråt, så jag, vi var med i en liten församling utom Stockholm. Och jag skulle vara med och leda lovsång i den församlingen en söndag. Och man frågade om jag kunde visa en låt som jag hade gjort. Och då så sjöng vi den och sen så fanns det någon där som plockade upp låten. Och så spred den sig sen på det viset. Men det var egentligen hemma bland barna som lekte runt benen på mig. Men kände du redan där första gången att det här är någonting speciellt? Alltså både ja och nej. Ibland kan man ju känna att man har flyt i en sång. Liksom den faller sig bra. Den är inte så här krångliga passager eller så där, utan lättsjungen om man säger. Och det kanske jag väl på ett sätt kände så. Men att den skulle vara så
väldigt annorlunda än andra sånger. Det tror jag inte egentligen att jag upplevde. Utan, nej, det var väl mest bara att den gick bra att sjunga. Nu är det ju mer än 30 år sedan du skrev den här sången. Händer det ofta att du får kommentarer kring den? Ja, faktiskt. Och på de lite ovanliga och märkliga sätt. Den tog sig utanför Sveriges gränser ganska snabbt. Och det var ju som sagt var inte någonting jag hade så mycket med att göra, utan det var andra som tog med sig den och den översattes och så. Men det kan ju hända fortfarande att jag kommer någonstans på de mest egendomligaste platser runt om i världen. Och när de plötsligt börjar sjunga den här sången på sitt språk och får mycket kommentarer runt den och vad den har betytt för folk. Och så. Har du något sånt speciellt minne som du kan berätta om? Alltså jag har ju flera stycken ganska kul saker, så här speciella saker. Ett av dem kanske, ja, som inte är så avlägsna. Vi var nere i Egypten och det var i samband, precis efter revolutionen där över 2011, så var vi på en gudstjänst som, det var en ekumenisk gudstjänst med kyrkor från hela, ja, ett stort område där i Egypten. Och de samlades i det som kallas för Cave Church, en grottkyrka i Kairo, och det var många tusen människor som var där. Och för under den perioden var det många av de kristna som samlades från olika, då från koptiska kyrkan, från de evangeliska kyrkorna, från katolska kyrkan, från många olika kyrksammanhang. De träffades för bönesamlingar där många, många tusen träffades. Och då vi var på en sån samling, och mitt uppe i det där så började de sjunga den sången på arabiska. Det var ganska häftigt. Det var liksom så här, att de kan den. Vad heter sången på engelska? You deserve the glory. Och det har inte jag hittat på. Det var någon annan som översatte den. Du har inte gjort någon av översättningarna själv? Nej, alltså jag gjorde en lite hemma så där, för jag tänkte att det kanske kan vara bra när jag visste att den började sjungas där. Och det faktiskt dök upp några olika översättningar. Men sen så var det en som heter Terry McGarman som gjorde en översättning. Och han visste inte om då vem som hade skrivit sången, så han spelade in den utan att veta vem som har gjort den, och då kallade han den för det. Och den versionen fick sån spridning sen att ja, det var lika bra att den fick heta så. Får du ditt namn med som sångförfattare? När den... Ja, numera får jag ju det. Men då var det en period i början, kanske år runt 2000 där någon gång, som det var en skiva han gav ut där det stod att han inte visste vem som hade gjort det. Men så var det någon bekant till oss som fick nys om det där och visste att jag hade skrivit låten. Och han tog kontakt med Terry McGarman, som i sin tur kontaktade mig då. Och sen utifrån det då så jag tror jag spelade in den några gånger till. Och då var mitt namn. Har du fortsatt att skriva sånger? Ja, i den mån tiden räcker till, kan man säga. Det har ju inte alls varit lika frekvent som det var under en period när jag skrev väldigt mycket låtar. Men nu och då så blir det ändå att man hinner ta lite tid och sätta sig. Sitter du alltid vid pianot när du skriver sånger? Ja. Jag har ibland försökt med gitarr också, men det måste övergå till piano sen för att bli på riktigt, så att säga. Men sen kan det hända att man kan ha någon textstrof eller sådär som man går och tänker på även när man inte sitter vid pianot. Men mest än vid pianot. Eva-Lena, tack att du berättade. Det var härligt att höra din historia. Och nu får du till Grekland. Ja, nu får jag till Grekland. Tack ska du ha. Lycka till. Tack.
There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. For you deserve all the glory, all the honor.